Här har vi ett helt gäng. Wow. My god. Hur många är det? Där är han. Gott folk. Nu händer det. Nu händer det. Hej och välkomna ska ni vara till en sprillans ny, en actionladdad video här på min kanal. Hej Softies. Hej. Ja, då så. Nej, men det jag menar med actionladdad är att det kommer action här på min kanal idag. För vi ska skjuta Red Deers. Mm, på ett eller annat sätt kommer det bli action. Alltså, jag har ju redan sett en. Det går ju att klippa. Jag har redan sett en här. Ja, jag har faktiskt inte gjort det. Jag har bara hört en som gömmer sig på ett berg om någon anledning. Gud, det är något som står bakom här. Bakom dig eller bakom djuret? Nej, jag ser ett jättehorn. Här ser jag en sexa. Vad är jättehornet? Nej. Det är löv och skit i hornet. Nej. Idiot. Kom inte hit så att ni blir skrämda. Fan, nu kommer ju de här damerna. 2 stycken, ja. 3, 4. Ett helt gäng kommer här. Sluta titta på mig. Titta hata inte på mig. Hata gör så. Oh, nej, nu varnar de. Ja, då får du vara beredd att skjuta hanen. Det är ju flera hanar. Men ja. Men jag ser ju bara hornen på ena hanen. Ja, det är lite störande faktiskt, men om du låter dem vara, de springer iväg en liten bit, sen vänder de och kommer tillbaka igen. Ja. Gud vad den här är långt bort. Det där var också en sexa. Den här fan 300 meter upp på ett berg, jag vet inte vad han pysslar med. Hur många fick jag skjuta förresten? 3. Ja, jag tror jag sköt i 2 hanar den honan nu. Ja, den var fin, den var liten, den var silver, men den var väldigt fin ändå. Ja, ja. Kan man ju tycka, eller? Det får man tycka. Helt okej. Okay. Skapade den honan dock, den vet jag inte ens hur jag träffar. Ja, men ibland så ställer de sig i vägen och då får de skylla sig själva. Ja, lite. Den sprang lite så mitt i vägen. Det är lite osäkert om jag träffar den eller inte. Det är klart. Ja, alltså du kan ju skjuta dem i hjärtat som en älg. Jag hoppas att du träffar. Jag brukar skjuta lite snett så om jag missar hjärtat så träffar jag lunga istället. Ja. Jag skjuter här vilt här då. Det där har blivit lite mitt signum nu. Är det någon som har dött på min karta? En? Ja, 2 stycken. 2. Minst. Fan, vart är den tredje då? Ja, det kan vara 3. Jag är lite osäker faktiskt. Det kan vara 3. Jag ser 2. Ja, den här dog i alla fall, det kan jag lova. Bra. Tror du jag kan locka på den nu eller är den riktigt arg? De går typ inte att locka om när de är nervösa och så. Då struntar de. Nervös, den är ju fly förbannad och halvdödsskjuten. Vilken hetsk stämning det blev plötsligt. Vi får se ifall den där bergsgeten har beslutat att komma ner eller inte. Bra träff! Ja. Än så länge jag bara fått silvers. Softies travel to tent. Den dog fan med för den där reglen. Jajjeburda. Gött, 3 av 3. Nej, 5 av 5. 5 av 5 tagna, så fan. Ja, och zonen är faktiskt kvar. Vilken grej. Ja, faktiskt. Då teleporterar jag bort härifrån nu då. Ja, gör gärna det. Innan du får syn på något annat som du bara måste skjuta. Man vill ju inte gärna förstöra någon zon här. Red Deer. Jag levlade upp min hund där om dagen så att när jag skickar ut den på sök, då lyste djuret upp. Det döda djuret? Nej, den levande. Jaha, du började söka innan det var dött. Ja, sökte ju på blodet. Riktigt skadeskjutet då. Ja, det var skadeskjutet. Ja. Men det är ju väldigt bra kan jag tycka att den liksom lyser upp. Ja, ja. För att ibland så ser du ju inte. Det är helt omöjligt att se ibland. Jo, det är jag. Absolut, absolut. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 djur och alla är honor. Ja, det händer rätt ofta, tyvärr. Oh, fan, Lars-Olof. Där har vi dig. 1, 4. Ja, fin guld. Nej, 4. Här hade riktigt rejäla jävla horn. 209 i skor. Jajamän. Han också. Fan, så sköt jag den i röven, det var dumt. Ah, ja. Fast travel paradise här. Hoppas den bara dör då.
Ja, dödat en här nu. Jag tror inte att det fanns mycket mer hanar. Vad var det här då? Silver också. Det är rätt sjukt. Hona, hane. Fan, du hittar ju mycket djur idag. Ja, den här sidan här. Med bröstet då. Kills it. Kills it. Ja, jag... Var den bra träff eller inte? Det är svårt att avgöra. Ja, nej, det var ju en knall och fall, så det var nog en hjärtträff. Ja, då så. Tackar vi för. Action laddat. Oh, på med episk musik. Let's go! Ja, nu hör jag jätter hemma. Titt på den. Silver. Ja, två femmer här, men de står så jävla... Fan vad jag hatar när gubben vänder sig om när han rycker upp kikaren. Ja, ska jag skjuta en gång till? Får du den buggen? I need to know. Han är död. Vad sa du? Får du buggen där gubben vänder sig om när han tar upp kikaren? Nej. God musiken går in här. Det gör det, ja. Ja, silver. De fåglarna gör. Mm. Skitstörande. Ja, vänta, vänta, va? Nu är den död. Den flöt inte alls det. Den hoppade ner i vattnet. Syndes inte. Sen hoppar den upp i vattnet. Silver! Du är död, eller? Låt oss förstöra lite zoner. Nej, annars då, Polski. Bra med dig. Ja, jajamän. Hur är du själv då? Hoppas allt bra med dig, bror. Livet går. Ja. Ola. Håret försvinner. Sluta. Drar i hår. Lägg ner. Drar i hår. Ja. Helvete, jag rimmar idag. Vad hände med det där? Du är rapp i hjärnan, det är vad du är. Vad hände med det där? Kommer jag nu. Jag är innestickad här för softis, vet du. Ah. Alltså, 30 dagar, Polski. Är du det? Fan, vad 30 dagar. Ja, det är också. Men det är vad man får bara kämpa, va? Leta efter djuren. Vissa dagar gör det ont i ögonen så trött man är. Ja, det är, den är jobbig, den. Så att någonstans sticker ut som två plommon. Du har inte hittat någon sån röd deer än. Men jag däremot vet att folk kan hitta din merch i beskrivningen. Kan även tumma upp och kommentera det här klippet vad ni tycker om det här. Känner jag ändå. Jag tycker det är mysigt att titta på det här. The Hunter. Det är ett jävla djur. Det är konstigt. Det känns som att ni spelar på ett zoo ibland alltså. Täller på turta vidare då. Ja, men det är inte mer rätt. Vad är det för att ställa då? Det är en sjö, ser du. Iberian Wolf och Iberian Wolf. Vilken tråkig. Ska inte ha vargar. Alltså. Nej, vi ska inte ha vargar. Red Deer och Red Deer där. Det ska vi ha. Kom nu. Vi ska hitta en sån Diamond Red Deer. Den är bättre. Let's go! Den är bättre än Diamond Hörna. Det har gått med Pepsi. Ta med dig. Sluta nu. Inte så, du måste knäppa den först. Röd hjort. Är det kan man inte bara få en diamant gjort jävel? Ja, precis. Kom igen nu, där tar du. Gjorta jävel. Där. Vad är det där då? Det ser ut som där och ner där. Det ser ut som ett frågetecken, för att vara helt ärlig. Oj, oj. Nu blåser det åt perfekt håll också. Men ta på dig sån... Ja, dra tut. Dra sån riktigt tut nu. Får dem. Perfektus. Det blåser rätt också så du kan fisa i motvind. Ser du något eller? Oj oj. Det är bra tut, det är bra lungor för dig. En gång till. Så ja. Där. Har du kommit någon eller? Sikta in där. Ja, eller dem också. Hoppas du har rätt ammunition. Där tar du upp lite. Garanterat att det är någon där. 100%. Jag efterfrågar inte så mycket. Men en diamant red deer skulle vilja ha. Där har vi figgen där uppe. Vilka honor vet du? Är det honor? Fattar du? Honor. Horn. Honor. Honor. Okej. Okay. Kanske inte. Det var inte de jag var ute efter då, men... Nej, du är ute efter den blygsamma diamond deer. Det är seriöst ett av de svåraste djuren. Alltså en Red Deer Diamond Double Pickaxe Legendary Sniper Field. Där har vi grejer. Det är den du får mest poäng för. Och det kan du hänga på väggen om du får. Men vi drar på lite musik tycker jag. Whip it.
Och så har han resat tillbaka till Hunter. Hur många djur du har fått? Jag vet faktiskt inte. Du har skjutit många med din fyrhjuling. Kommer du utbyta, tar du? Dåligt med djur idag. Där har vi ett helt gäng. Wow. My god. Hur många är det? Där är han. Gott folk. Nu händer det. Nu händer det. Kolla på de hornen. Nu händer det. Hur många det är... Nej. Vad är det där för megahorn? Nu får du ta det lugnt här. Ta det lugnt nu, Uppit. Här har vi dagens avslutningsdjur, tror jag faktiskt. Det känns så. Mm. Men den videon börjar bli lång nu. Låt oss inte skrämma den då. Exakt. Och varför håller du på att gorma på den då? Varför tutar du din tuta? Vi behöver stela. Kan vi försöka med? Hur långt är det dit då? Det där är 200 meter minst. Det är 177 meter. Det är sjukt också. Det var den enda hanen där. Vi har 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 honor och en hane. Du kommer ju änkor av alla dem. Titta här. 172 meter. Jag har aldrig sett något så stort i mitt liv. Vilka horn. Nu får du vara försiktig. Ska vi ta den eller? Ja. Vi går närmare. Ja. Nej, jag tror inte vi behöver gå närmare. Tror du inte det? Åh, gud. Vi behöver bara att den ställer upp sig på ett fint litet sätt. Vi kan krypa närmare. Ja. Krypa närmare medan den håller på att beta här. Tänk på din armstamina nu så inte den går ner. Jäklar vilka fina horn. 100%. Riktigt fina horn, så stora horn och så är det bara guld. Hur vet du att det är guld? Det känns lite weird faktiskt. Det borde vara en diamant. Hur vet du att det är kan guld? Kan inte snälla bara få vara diamant? Skriv en kommentar ni som vet. Det är jag vet. Undantagstillstånd här. Åh nej, nu kommer. Ursäkta. Och det finns en till. Och nu är pitt. Knall och fall. Åh! Jag måste svär på det. Jag har inte svär på det. Oh, knall och fall. Vilket fint skott. Whippet. Knall och fall. Vilket fint skott. Jajamän, det var bra gjort Jesus av dig. Christ, man. Det här hade varit... Det här hade varit en ännu bättre avslutning ifall det här var en diamant. Det är det ju inte det, men... Hur vet du det? Men! Om det hade varit det. Hur vet du det? Jag har ingen aning. Kan någon skriva i kommentarerna? Inte sucka nu. Det var en suck av lättnad dock. Det finns flera suckar. Sluta nu. Jag har skött av pappa björn här. Ja, du har gjort änkor och vallar. Och pappa björn. Ska vi se. Oj. Ja, det var bara honor överallt här va? Ja. Men, ja. Hona. Det finns inga mer. Och så var det inga mer roadies här tror jag. Titt på han nu. Gå titt på han. Jag är intresserad. Nej. Där är bra. Där är en. Jäklar, vilken fin rackare alltså. 100%. Titt på den. Titt på den, vilka perfekta horn. Det här är ju 100% en guld. Nej. Ja, det var nice ifall det var en diamant. Kom igen, en diamant. Ja, det var guld. Va? 198. Score för guld är 182. Jag hade 198. Score för diamant är 251, så jag var långt ifrån. Oj. Det blev 900 dock. Och jäklar, kolla på den. Lower neck, den dog direkt. Det var snyggt. Ingen smärta på det. Ja, jag rimmar. Lower neck, den dog direkt. Vi rappar igen då. Riktigt bra. Bra rim där. Bra rim där. Mycket bra. Hunden kollar på det nu. Vad ska vi göra nu då? Så, får vi vänta på softies och sen tar vi och avslutar den här videon, tror jag. Jajamän. Vad har du död där? Alltså, så fin guld jag fick precis. Jaså? Den var ruggigt vacker. En sjua. Ja. Nice. Så jag tänkte att vi skulle ta och avsluta videon med den. Men jag ska bara se, jag teleporterar till den sista sjö här. Ska vi se ifall det har dykt upp någon här medan jag varit borta och... Röjt vid de andra sjöarna, så att säga. Ja, kan. Vänta. Jag ska ställa om tiden. Ja. Zonen går ut nu. Ja, några minuter kvar, va? Ja, de är inte så här jätte... 100. Ja, hunden är helt jävla galen. Morra konstant. Ja, han ynklig tänkte jag, men han... Jaså?
Vad fan, de brukar morra när det är vargar i närheten. Kom då, din jävul. Han står till nu. Jag sköt han. Och... jag tog han. Ja, det får bli en varg som sista djur då. Det blir det, ja. Ja, jag tänkte jag skulle leta upp den där red deeren som skrek. Jag hade hoppats på att det skulle vara en diamant. Men det blev inte. Jag såg den inte ens. Men var det en bra varg åtminstone? Ja, sjua. Guld. Ja, alltså... why not? Alltså, jag tackar inte nej till 1500 spänn, liksom. Fick du 900 på en red deer här, ser jag i chatten. Ja, det gjorde jag. Det gjorde jag. Men det var ju den jag sa, den asfina. Den som jag sköt nu i slutet. Ja, det måste den ha varit. För jag den satt var jättefin. För den jag satt i hjärtat vart 800. Om ja. Du har något med det att göra. Det är ju, jag måste nästan kolla upp det där. Det spelar ju ingen roll. Men det var ju kul att veta hur det funkar i alla fall. Ja. Sen att jag alltid får högre score på en dag. Det är ju någon... ja, första gången. Nej, hej! Det är så jo, det tror jag. Nej, hej! Ja. Ja, det tror jag. Ja, men det kan du tro. Det är någon fan med röjsåg utanför fönstret nu. Ja, hos mig, men här är en grävmaskin. Det låter lite grann här. Ja. Okej, okay, han var precis utanför när jag öppnade. Ja, och typ slog upp fönstret på honom. Han var så en halv meter ifrån. Awkward. Nu luktar det gräs här inne. Fan, det är bara honor på andra sidan. Var du på fel ställe? Ja, skit också. Jag får avsluta med den riktigt fina hjorten istället då. Ja. Gott om folk om. Tack så mycket för att ni kollade på den här videon. Ni får gärna lämna en fin tumme upp och en kommentar om ni vill se mer hanter där på kanalen. Så får ni gärna komma med lite tips och idéer. Vad vill ni se för jakt? Vill ni se loadouts. Loadout, vilken loadout, vilken jaktmark, vilken karta. Ni bestämmer. Skriv vi en kommentar. Vi har allt. Det har vi eller så skaffar vi. Det löser sig. Ja. Pengar finns. Gott folk, vi ses imorgon. Ha det bra. Hej då. Hej då.